Så. Har du sminkat dig? Jag har sminkat mig. Nej, det har jag inte. Jag är fin utan smink. Det är bra. Natur. Naturligt fin. Naturlig skönhet. Själva, hey. du är inte så vacker med spackel. Jo då, det tycker jag allt. Jag gillar smaken i som baken, delad. Ja, men vi är tillbaka här igen i alla fall. Vi ska fortsätta. Vi har ju gjort de här dagliga nu. Jag sa ju det att jag avslutar här och så start. Så kom, när vi kommer tillbaka så kommer jag ha ett uppdrag. Och det har vi. Bara abrakadabra simsalabim så har vi ett uppdrag. Ja, så nu kan vi fortsätta och förhoppningsvis så får vi de här tävlingsbanorna. Jag tror inte att vi får alla. Jag tror vi kanske får en och så måste man fortsätta bygga rykte och sådär. Ja, så kanske det. Ja. Okej. Okej, men jag är taggad. Jag tror det kan vara jättefin. Alltså det är så fin natur. Så att jag tror starkt på att de här banorna kommer vara kul. Ja, jag hoppas det också. Vi pratar med Alonso. Ja, vi gör det. Du måste vara Brigitta. Visste du att Jovik Rangers grundades år 1919 för att skydda Joviks vackra vildmarksområden? Genom bevarande, utbildning och främjande av ansvarsfull rekreation. Jag heter Alonso och är stigguide för Jovik Rangers. Och jag älskar hästar. Det har jag alltid gjort. Även innan jag gick med i Rangers. Jag är född i Chile. Där min far är en bagualero. Bagualero. Det är som en cowboy. Men arbetandes i ett stärkande land som får en att tappa andan. Som man måste se med sina egna ögon för att tro på det. Jag älskar mitt hemland. Men att vara bagualero var inget för mig. Jag är mer intresserad av den där speciella spänningen som man får genom att uppleva naturens storslagenhet från hästryggen. Jag började som guide i Chile, men när jag fick en chans att gå med i Jovik Rangers vid den nya Mistfallstationen så tog jag den. Mot Joviks speciella relation till hästar så fanns det ingen bättre plats för att utmana mina färdigheter som stigguide. Om du är intresserad av att veta mer om ansvarsfull stigredning så visar jag dig gärna knepen. Jaha. Ja, jag tycker att du är lite för intim här nu. Ja. Du bara satt och höll om mig hela läsningen här. Ja, det verkar så, ja. Aha, vill du veta mer? Toppen, Emily! Har man något val? Låt oss börja med en kort ritur till ett av mina favoritställen i parken. Blåbärskullen. Jag kan se iven i dina ögon. Du vill trava ut där med din häst och erövra vildmarken. Jag förstår det. Men alla returer behöver inte vara en expedition. Vi tar det lugnt nu. Låt din häst få en känsla för ett nytt ställes sikten, ljud och dofter. Då får jag också en chans att mäta din skicklighetsnivå på stigen. Du sa väl att du är här för att lära dig och att hjälpa till, eller hur? Okej, Brigitta. Vi kör. Men okej. Jaha, ska jag bara rida efter honom? Oj, vad fort han... jag trodde vi skulle ta det lugnt. Ja, det är helt... Hur snabbt travar inte hans häst, liksom? Ja, fan. Det går skitfort. Jag får rida i kort galopp och då travar han ifrån mig. Men blåbärskullen lät ju mysigt. Ja, men det gjorde det. Jag kan ju inte vad någonting heter. Ja, här uppe har man ju varit. Ja, jag har också ridit några gånger. Plockat blåbär. Har du gjort det? Ja, det har jag gjort. Det finns väldigt gott om blåbär här. Och kokat blåbärsaft. Kolla, här är jättemycket blåbär. Jag ser inte ett enda blåbär. Jo, här. Blåbärsbuska och blåbärsträd. Ja, där ja. Det är på träden här också blåbär. Ja, där är blåbär. Så är det. Då är det. Blåbärskullen! Visst är det vackert, Emily. Vad fint. Jag gillar att komma hit upp för en stunds lugn och ro. Och mitt gamla sto Mardi är en blåbärsfantast. Eller hur, tjejen? Det finns rikligt med bär här i Missfall. Att skaffa foder och ett beta kan vara ett roligt, för att inte säga smakligt, sätt att hålla sig sysselsatt i våra parker. Men det måste ske under ansvar. Stanna och vila en stund och prata sen med mig när du är redo att rida vidare. Aj då. Ja, jag känner mig också redo. Jag har vilat färdigt. Ja, Mardi har fyllt på med bär. Vad sägs om att fortsätta? Jag går före så kan du avsluta ridturen själv.
Vi väntar uppe vid den nya Rangers-stationen. Och glöm inte, Brigitta, att jag kollar hur du och Wolfhunter klarar er på egen hand på stigen. Se det som ett test på din stigduglighet. Och nu... det är lite svårt att hinna med. Jag har typ krocken i träd här också nu. Lagar ni inte på att du var för långt borta då? Oh my god. Nej, det gjorde inte. Lag du också iväg? Nej, men jag krockade ett träd. Jo, vänta, vad hände? Ja, man bara vroom. Här har jag aldrig varit faktiskt. Jo, jag har redan sett det där. Jag har aldrig varit där. Jag måste erkänna, Brigitta, att du sitter fantastiskt bra i sadeln. Och det är uppenbart att Wolfhunter är självsäker, även på okänd mark. Ni två har ett starkt band. Det är viktigt. Oavsett om man håller sig till upptrampade stiga fyllda med hovspår eller ger sig ut på knappt existerande hjortstiga, så handlar skogsridning om förtroende. En sak till man bör komma ihåg gällande stigridning är att din häst kommer att bränna mer kalorier än vid ridning på plan mark. Här, ta med ett snack till Wolfhunter. Ett äpple, vad gott. Vad fan, försvann du? Nej, jag kollade i butiken bara. Jaha, jag trodde du typ såhär klickat förbi allting. Bara, nu har jag fått tävlingen, bye bye. Jaha, nej. Eftersom du har visat att du är mer än kapabel till att föra dig på stigarna, hur skulle du känna inför att utöka dina uppgifter som en Jorvik Ranger volontär? Som ridande ranger är ett av de viktigaste jobben jag har här i parken eftersökningar och räddningsinsatser. Det är mer en regel än ett undantag att vandrare går vilse eller skadar sig på grund av att de har avvikt från stigarna. Därför är orientering en avgörande färdighet. Innan vi börjar med den formella utbildningen så ska vi se hur du hanterar den enkla orienteringskursen jag sätter upp. Jag kommer att ta tid på dig, men det är inget liv som står på spel. Så ta den tid du behöver. Iväg och ha roligt nu. Klara? Färdiga? Gå! Alltså, det värsta jag visste i skolan var på riktigt orientering. Alltså, jag kunde inte läsa en karta överhuvudtaget. Jag valde alltid typ kompisar som kunde det här med orientering och sprang efter dem. För att jag, de bara, men ser du inte? De bara, här är ju den här stenen som är bredvid oss. Man bara, nej, jag ser inte det. Alltså, så, nej, nej. Men jag var inte heller särskilt bra på det. Jag kommer ihåg att vi hade orientering. Alltså jag och mina kompisar, vi kom tillbaka till typ såhär en timme med, efter lektionen hade slutat. Typ men hittade gud, ja men då valde du ju inte rätt kompisar. Jag valde alltid, jag hade tur att min bästa kompis Emma hade, var bra på orientering. Och sen så, annars brukade jag ta någon annan som var bra på det där med orientering. Jag kommer ihåg att vi till och med vann en orienteringstävling vi hade i skolan typ i våren. När det var typ hela skolan som... Asså. Jag var väl bra på att springa snabbt bara. Ja. Då har jag stämplat alla kontroller. Ja, jag med. Jag är på väg tillbaka. Jag tror inte vi hade på samma ställe. Nej, jag tror inte heller. För du typ stannade till. Ja, så var detta första tävlingsbanan nu då? Nej, vad tråkigt. Jag hatar de här orienteringstävlingarna i Hollywood. Man får så lite XP för att springa så långt. Inte illa, inte illa alls. I verkligheten är det givetvis så att ju snabbare du kan hitta ritmärkena, desto större chans är det att du räddar ett liv. En sak. Kom tillbaka hit om du vill träna, så ska jag ge dig ett nytt test. Ett om dagen. Ju mer du tränar, desto mer vet Jorvik Rangers att det kan räkna med dig i ett nödfall. Hoppas vi ses snart igen, kära volontär Brigitta och Emily. Fy fan, vilken ful tröja man fick. Förlåt om någon gillar den, men den var, passar inte på mig i alla fall. Det ser ut som något du skulle ha på dig. Det är ingen komplimang. Nej, men jag vet inte om jag vill byta ut min... jag vill nog ha, nej, jag gillar den här. Jag gillar den nya. Den var finare än min förra. Jag gör den dagliga här nu. Ja, så nu måste vi gå upp i rykte innan vi får ta nästa tävling. Ja. Så nu måste vi göra dagliga på båda ställena. Jag tror jag fick det, den som du hade innan. Den här var ju mycket lättare. Men vad är den här någonstans då? Är den uppe på tjuben? Hur fan ska jag komma dit? Ja, men det var nog den som jag hade förut. Rädde runt hela skiten. Man får rida upp kullen. vi är ju lite efter, så i dagens uppdatering så kommer ju de här snabbkommandorna. Ja, just det. Och vi måste testa dem. Jag tänkte inte på det. Jag kommer inte ihåg vilka... Det var... Typ om man tar upp typ alla fönster, om man trycker
Och så om man trycker på escape så försvinner alla. Ja, alltså om du har uppe ryggsäcken och kartan och allting. Han måste testa. Och så när du trycker på M så försvinner alla va? Mm. Och så escape. Ah, coolt! Fan, vad, fan, och nice. Om man står still och trycker på X så ska man sitta av. Ja, det gjorde man. Jag det var inte något, på P. Det var någonting med F1 eller F2 också. Jag kommer inte ihåg. Ja, F1 var det som man gjorde, tog bort gränssnittet. F1. Det är asnice, det är typ så asjobbigt att gå in på inställningar och klicka bort. Jag vet, men alltså det funkar inte riktigt så på Mac, så jag vet inte. Det här funkar asnice. Jag kan ju filma så här istället hela tiden. Ja. Klicka bort. Och sen P så släppte man ut sitt husdjur. Ja, det kommer jag ju aldrig gå. Var något med? Och det var så kul, för du vet, många som kommenterade bara, oh my god, äntligen, och jag bara, jag har aldrig ens funderat på alltså att det skulle finnas snabbkommandon. Har du gjort det? Nej, det har jag inte gjort. Så jag bara, ja, det var ju bra, men jag har aldrig funderat på det. Nej. G skulle vara också öppna klubbfönstret. Ja, just det. Men det var också lite så här, jag bara, ha. Då gör jag som sist. Jag ställer mig bredvid Alonso här. Du skiter i mig och bara ställer dig bredvid Alonso. Ja, och så sen nästa video. Kanske, nej, jo, nej. Jo. Förhoppningsvis står jag kvar här hos Alonso när vi, i nästa video. Eller så gör jag inte det. Jag står här och har hoppet uppe att det ska bli ett uppdrag hos Alonso. Är du lite, är du lite förtjust i Alonso, eller? Ja, kanske. What's going on? Vadå då? Låt mig vara. Det funkar ju inte att stänga av gränssnittet där man sitter. Nej, okay, för det, och det gör du så himla ofta, eller? Ja. Okej. Okay. Jag brukar sitta och grilla här. Då syns vi i nästa video. Det gör vi! Ni får tumme upp. Ni får prenumerera. Och ni får slänga iväg en kommentar. Så läser Emily dem och svarar på allihopa. Nå, ja. Ja, ja, jo, jo. Tack för att du har tittat. Ha det så bra. Hejdå, hjärtan. Hejdå. Hejdå.